Hello and welcome back to another Terraria video. So, as a warning, this is gonna be in Swedish, just as all of the other Terraria content I've made. It is my playthrough with my friends of Terraria Expert Mode. Please enjoy. Hallå och välkomna tillbaka till Terraria. Det är jag och mina vänner som kör genom Terraria Expert Mode. Här är nästa del av denna playthrough. Jag tror att Eye of Cthulhu är borta vid er. Kan det stämma? Det är inte Mili. Det är Mili som bara den. Du har inte fått någon Black Lens. Tyvärr. Så. Ska du Black Lens till? Jag behöver den för en viss stad. Bara, vad har du för rustning? Mithril. Oh. Okej, gör det så här. Marrow? What is that? Skjut med den. Strong. Den är inte så strong. Men den är... Titta, den skjuter. Jävlar vad snabb den är där. Det är skillnaden. Men nu spanar jag Eye of Cthulhu och dödar han inte. Vi ska bara döda hans minions. Okej. Okay. Och demon-esen och sådär som kommer. Har du den här load bar på dig? Det finns typ, eller fanns, i alla fall typ 28 i min lista. Din? Ja. De är slut. Flytta den. Det finns... Jag kan fixa dig lite skit med Hello Bars just nu. Ja, det är så. Slut. Vad har hänt här? Har ni byggt här? En mimippa. Nej, inte riktigt med mimics. Jag är i grovt behov av mimics. De innehåller näst sista försvaren jag behöver. Ja, så. De har aldrig droppat den trots att vi har typ 50% eller. Jaha, ja. Vad är klockan? Wow. Klockan är typ 12. Eller? Jag såg inte månen. Eller jaha, den? Du menar i Terraria? Vad fan? Ja. Jag kan inte träffa de här shit grejerna. Vad är klockan? 1.43. Du har 4 timmar. Du har 3 timmar. Jag fick den. Jag fick den, äntligen. Nice. Då kan vi döda Eye of Cthulhu. Feels good, man. Jag har tjera blöjor. Jag vet inte mig när vi... Spanna några fler. Another. Ja. Vi kan få lite pengar från Sailor Wars från honom. Spanna de sista. Fantastiskt. Spanna de sista. Hur många har ni? En till öppen. Så där snabbt går det. Ja, en till. Oj, nu är han borta med mig. Ja, men vad fan. Mm, kom då. Fan han. Nej, det var en... Det är en mimic. Kom hit. Jag ser den. Kom hit fort. Den är nere till höger. Ser ni schysst? Ja, där var den. Yes! Det låter väl så. Yes, då är det sista. Kan du slänga mig den? Nej, den är min, säger Antonna. Mm. Perfekt. Det var ännu ett item komplett. Ska vi nästa natt tar vi försöka fixa lite färdigt halvodsätt. Kom hit, bara. Vad är här? Den och den har vi.
Okej, är det värt att byta ut nu? Det kan nästan vara värt att byta ut nu, ja. Okej. Mm. Ja, jag fick en Shield of Cthulhu. Woohoo. Det är en djungel sak här. Vad fan är det? Charm of Myth här nu. Shren Hallow bara, ingen av er som har några. Som sagt. Jag behöver till, vad heter det, 12? Till min stad. Okej, kom hit. Tackar. Ja, hela 6 i damage increase. Det är rätt mycket med tanke på hur många minions det är. Tänk på det. Nej. Kan jag ha? Ja. Nej, det jag har det. Jag ska kolla. Okej, det är twins. Så jag kan ha 3 stycken twins. Alltså 6 stycken minions. Kolla. Pretty nice. Nice. Skulle ni kunna slänga mig Demonite? Med pengar igen. Behöver du Demonite? Ja. Okej. Jag har de där som inte hamnade rätt. 25 guld. Tack. Lite tur kommer det räcka till sig. Yes, fick det. Plus 4 defense, charm of myths. Dina grejer är fast, Anton. Va? Ja, men de kan hänga där. Okej, nästa natt kommer vi ge dig ett fullt hallowed set. Och en sak till. Tror du bara. Du har i barresbågarlådan. Jaha, har jag grejer igen? En pickaxe axe. Pickaxe axe. Pickaxe axe. Jaha. Mm. See. Such excitement. Oh, hey. Such excitement. Ja. Jag undrar om inte... Nu är nog Forbidden Armor bättre för mig. Ska vi ta en Solar Eclipse till? Jag har ju ett item kvar för det. Solar Eclipse. Behöver vi det nu? Vi gör det. Jag skulle vilja gå bort till öknen och kolla om det är någon sandstorm. Du kan göra det ändå. Man får grisigt med pengar och solar eclipse. Men vem har spelat idag? Jag och Anton. Bara? Ja, jo, alla andra är så sociala. Inte ens Jocke? Nej. Han har inte varit inne på stäm. Se om han är inne nu. Fan gör de två typerna? Bra fråga. Jag tror inte han skulle börja spela nu. Det känns inte så troligt. Nej. Okej, jag summonar Solar Eclipse nu. Okej. Kommer ni ut? Eller gör vad ni gör. Ah shit. Vad mörkt det blev! Jag springer till er och hjälper till. Direkt så är det fucking vampyrer. 2 stycken! I helvete. Överlev, jag har vapen. I am kill enemy. Nej, det finns, vad heter det? Overworld Hello här nu. Tror jag. Nej men gud, ja, det gör det. Vart är det jag är? I... Nu blir jag om en. Så, hon mörk. Ja, säger ju det. Nej, jag kom hit med 2 vampyrer. Ah shit! Det var en till! Det var en tredje! Nej. Vad fan? Såg honom inte. Finally. Nu går vi vidare. En fucking fjärde! I'm dead. I'm so dead. Jag är inte räddare. Du är inte ens i närheten. Jag är helt säker. Ja. Ja, han fastnade.
fuck är det där för något? Okej, jag tror jag har någonting. Jag ser inte vad det var. Jag hörde bakom dig. Ja, det var en fucking vampire igen. Yes. Där ja. Han antar kan du vänta på mig. Jag vill inte dö ensam ute i mörkret. Mm. Ja, jag är typ i öknen nu så. Okej, nice. Så, jag kommer hit, säger han. Okej, nu är det som dog. Ah, fuck! Har du wormhole potions? Ja, men... Dra över till Anton fort. Alltså, där är jag typ när jag kommer hit! Alltså! Ja! Vampyr är det fan, det är lätt. Nej. Är de inte. Nej. Nu har jag ingen wormhole potions heller. Så det är bra. Ja. Det här är väldigt bra. Ja, jag springer bort på Skybridge. Det är också livsfarligt. Men inte lika. Jag är bara rädd att det ska komma en Mothron. Ja, det vore lite jobbigt. Vanligtvis är klarar jag med problem. Det är du det. Det är ingen snöstorm eller? Eller vad heter det? Snöstorm. Nej, ingen snöstorm. Finns det inget som kan detekta det? Va? Det är en Mothron här. Jag är död. Fiver. Jag goofade en dog. Waha! Okej. Jag hade helt slut. Jag fick slut på healing potions. Ja, du. Supposed to survive this kind of crap! My goodness. Ja, när det här tar slut kan vi i alla fall gå och ge oss på de mekaniska bossarna. Mm. Det är väl nursen fortfarande? Eller hon Nej. Har splittat in? Hon dog. Shit. Ja, men nu är vi tre, då kan vi säkert fixa det ändå. Helvetet, det är säkrare där. Jag hinner inte iväg för fucking wyverns. Ja. Hahaha! Nej, det här går bra. Framåt.
magma stone där. Glömmer jag säger det också. Nu är jag färdig med allt farmande i helvetet. Nej, barkeep lever fortfarande. Jag vet inte vad det betyder. Nej. Kommer du kunna fixa eventet? 1-3-4 eventet. Mockorna här. Fuck! Klickar du ut där för fönstret igen? No. I hate it when that happens. Motron kommer ner nu. Ah! Okej. Okay. Okay. OP! I don't want... Ah! Ja, det är den! Men inga fiender spanar under jorden. Inga av dem farliga. Nej, det är inte Anton. Men fuck! Kan jag sluta klicka ut andra fönstret eller? Det går inte att... Tror han. 93 guld. Nej, vänta, det var 11 guld. Han dör. Fan, The Twins var ju lite coola. Ja. Hämten hårde laser och hälften bara köttar. Som hoppar på mig. Kajten är död antar jag. Han är död. Dör för lätt. Här är ett move down. Nice. Det är riktigt bra. Kolla vad man gör med dem. Med dem kan man kombinera med sandstone som droppar från golven. Det är sista steget i min lilla kedja. Mm. Och sen så har man celestial stone och moon shell och celestial shell. Ja. Oh my god. Det är en sån här top tier item i sammanhang. Varför här inne för? Varför är ni alltid här inne? För att det är säkrare här inne, förutom när den kommer. Ja. Det är väldigt död. Vi skulle kunna ta mecha-bossarna nu i alla fall. Mm. Mycket för... Men är det respawner kan det fan gå att göra. Mm. Ja, vi har väl några... Ja, de har två Skeleton med Prime. Yes. Skeleton Prime och en för The Twins. 30 minuter så börjar det. Vi drar uppåt, det finns healing items där. Kommer ni? Ja, det är en vampyr på den källan. Nej, men de försvinner. De försvinner om man låter dem vara. Jag tror bara.
Jag väntar uppe på er. De kommer nu. Eller de kan komma nu. Du kommer nu. Yes. Jag blir åtta med vad fint. Vad fan? Är ni här? Vad händer? Ja, då kör vi. Ingenting händer. Ja, då är jag. Det finns en massa healing nära isklotet här. Så. Vad som ni vet. Gör det. Timing för Wyvern. Det är inte att man ska springa. Jag tar ingen nörd. Jag var ju ner livet. Au. Det är runt om. Det gick bra. Vi mördade dig. Ja, man låter som kom på. Nej! Fuck. Nej, jag borde kunna klara mig. Med tanke. Ja, för fan. Så jävla tanke. Jag har mer liv i alla fall. Jag tänkte inte döda den själv. Jag bara överleva. När ögon får gå på så står jag här och försöker heala så gott jag kan. Åh, fan! Jävla bomber. Bomberna är farliga för er. De är mycket skada. Jag tackar mig för det. Bara sträcka ut sin hand sådär. Oh, no. Den jäveln är död nu. Fick jag något saker? Som tummarna. Vart tog han? Ja, det fick jag. Nu gör jag sista delen på barre. Kan man göra? Jag kan fixa den. Dig. Var det fel del? Nej. Ja. Tänk väl. Sant. Fick här jag tänka alltså. Det var ju... Well, I'm a mechanical battery piece. Tar vi varje mekanisk boss så får du... en liten grej. Som en mechanical wagon.
Hur kostar man den? Alla tre mekaniska delar. Yes. Jag har dem. Är det en sån här bara vanlig minecart? Det är en minecart fast mycket snabbare. Yes. Ah, just. Ja, just. Ja, det har man. Nej. Fick plus 4 defense på med fire gauntlet direkt. Mm. Ibland har jag tur. Jag försöker göra om den. Fire gauntlet, vad är den? Så är det. Vad är fire gauntlet? Den gör följande. Increases melee knockback and inflicts fire damage on attack. Och 10% ökar melee damage och speed. Men jag har för mycket tank items för att kunna bära den, så jag ska ha den för bossar när jag byter ut skorna eller något. Ja. Okej. Hur gör man health potions? Behöver man vanlig svamp för det? Vanliga health potions, ja. Hur gör man stora health potions? Behöver du göra dem? Du kan ju snarare bara köpa dem. Hur då? Ja, av han den där. Om han lever. Merchant. Han säljer bara lesser. Typ. Ja, jag menar det. Du ska inte konstruera lesser. Det är onödigt. Mm. Mer vill jag fixa. Så där hade jag lite grann. Det var glowing mushroom man behövde för dem. Mm, för vanliga, ja. Gött. Herregud alltså, herregud. Herregud, vadå? Nej, jag vet inte. Sandstone, hur ska man det så? Sandstone droppar från golven. Det är sagt. Några gånger. Sorry. Mm. Jag kommer behöva en. Du kommer väl också behöva en sån? Mm. Vill du också ha en moonstone bara? Visst! Vad är det? Mm. Jaså. Mm. Ska jag sälja battle potion nu? Sälja? Det kan ju alltid vara bra om du behöver farma. Så, ha kvar den. Följ ut av. Någon för dig, ta ett litet skutt. Jag har farmat ihop ett platinum också. Två nästan. Wow. Nu är vi på tre platinum. Det är ju fantastiskt. Mm. Långt är det till nästa natt. Achievementet för att skaffa det terrarium. Nej, jag menar det terrarium. Jag har haft det förut. Okej, ska vi ta och göra? Sorry. Jag går och hämtar lite pengar så kör vi. Vi behöver ett platt område att kämpa på. Vad ska vi göra?
Det är en liten bonusgrej. Skulle någon kunna platta ut marken till höger om oss? En överraskning. Platta ut? Platta ut. Det här är ju platt. Platt som pannkaka. Platta ut den helt menar jag. Men orka. Men kan vi inte vara här? Här är det inte så. Måste det vara helt hållet? I så fall behöver vi massa jord. Ja, typ. Massa jord, massa tid. Nej, det går fort att platta ut det. Jag har massa jord. Är det väldigt platt på vänster sida om huset. Men vänster sida är för litet. Om ni inte vill kan jag fixa plattandet. Vi börjar typ här. Det behöver inte vara 100%. Men... ja, jag tror att jag håller med mig. Jag behöver verket på botten av. För den här formen jag har nu, den är kompaten på skinden minus. Då är den bra. Fiskar! Djungelfisk. Är det djungelfisk? Det är djungelfisk. Det blev sushi av dem. Här borta är en del hallon. Helt sant. Det här borde räcka, det behöver inte platta ut. Nu mycket mer. Okej. Är ni redo? Vänta, jag får bara komma till öken och kolla. Och sen kommer jag tillbaka till. Ja. Kommer jag behöva life potions? Yes. Då måste jag hämta det också. Jo du. Shane, så varför har jag den på mig? Det är ju något man kan undra. Men är han drax? Så jag behöver bra med den. Okej, då går vi ut och kör. Kommer ni? Yes. Filmar du bara? Nej. Okej. Då mäter du din hobby. Klart jag filmar, vad fan? Ursäkta, nej. Fan. Fan i helvete. Fan. Fan, fan, fan. Ja. Jag kan garantera att ingen kommer att ta på det här. Nej, nej, det vet jag. Är ni redo för lite tower defense? Sorry. Jag kan ta höger, ni kan ta vänster. Jag har ett lite större på bakom. Tower defense. Så jävlar, det kommer kabel och skicka.
De kommer verkligen inte långt. Nej. Det ska sluta av eventet. Eller jag skulle gärna ta vänster istället. Jag hade lite dåligt. Så platt. Sida. Det skulle inte vara bättre om man var fyra. Den snabbt så jag kan lika gärna på mig Fire Gauntlet. No. Det här är den nya. Det här är 1-3-4 grejerna. Defender medal. Fick du en Defender medal? Nej. Vart hittade du den? Den hoppade ut ur den här saken. Nej visst, det är det den gör. Behåll dem. Det ligger tre stycken här. En ny Shrek dyker upp. Fick du också upp dem eller? Ja. Ja, vi får tre var alltså. Fan, då måste jag gå klart på med mina. Fyra. Fyra total. Då skulle man ha haft den här väggen. Det är den age-poppen du fick som satt upp en vägg. Mm. Hur många waves är det? Typ 15 eller något. Okay. 7. Och vi kommer få några Defender medals i alla fall.
Ja. Ja, de buffar det här beroende på hur långt man tagit sig i main game. Så efter golem blir det ännu farligare. Nu är det bara Ogre som är sista bossen. Nu är det Ogre på er. Det här är en Ogre på min sida. Men jag kan hantera den. Han droppade grejer. Det är en centrygrej bara. Nej, han droppade vanlig fanlockar. Lära. Ghastly Glaive. 57 melee damage. Woho. Vilken annan är den här fint? Nej, det pender med oss bara. Kan du kolla vad man kan köpa av nissen här? Köpa ballista. Mm. Det är bra att ha en ballista bara. Ja, det är nästan värt ju. Mm. Ethereum mana, vad är det för något då? Det är en droppa från fienderna. Ja, mina försvann. Jag vet inte, tog ut. Mina med. Man använder dem under eventet bara. Okej. Okay. Ja, jag köpte den. Inte snabb på att skjuta. Nej. Men det är kul att ha en. Ja. Den här kanske du skulle gilla däremot. Ja, fast jag kör inte med sentries. Ja, det är sant. Men den ökar fortfarande minion damage. 10%. Det är sant. Det är jävligt bra ju. Mm. Försvinner Arcanen och Bottle. Hade du fortfarande en Cloud in a Bottle-grej? Jo. Alltså jag tog nyss bort det här ikonen som releases bees on... Oh shit, det är så illa. Ja, den hade jag fortfarande till och förut. Agge. Nej, vi går och tar en mekanisk boss till. Jag är riktigt annorlunda. 5 minuter vi går och gör det. Ja du Anton, det tror jag att jag är också. Termer av accessories. Vad tror ni att ni är? Undergear? Ja, du är inte undergear bara, du har fan full halo. Men, du lyssnar ju inte. Nej. I termer av accessoarer. Accessoarer? Ja, det kan du vara lite undergear på. Ja, kommer ni upp? Gear är ju inte bara armor. Nej. Okej, kom ihåg, döda Resonator först, den röda. Stopp, försök ju allt ni kan för att inte skada den andra. Men jävlar vad jag dör redan. Vad i helvete. No.
röda. Inget, inte den andra. Det är bra. Vi är bara där. Skulle kunna farma ett par fina lite små accessoarer. För turret. Vi måste steppa upp bättre dodge-game. Nej, jag kan inte. Inte? Börde spela Dark Souls, då jävlar. Snart borde öga bara det där. Det är sin andra fall. När han börjar skifta då kommer vi kunna anfalla lite extra mycket på det. Nu är han farlig. Skjuter mycket. Jag vet inte hur man ska dodga de här laserstrålarna. Om jag ska kunna dodga något så behöver jag mer movement speed så fall. Jag upp och ner för att dodga dem är mitt tips. Det går ju. Om du blir träffad av farna. Är rätt nice och död. Nej, han har inte mycket liv. Det var ju lite långt bort. Nej, så var det den farliga kvar. Och kom ihåg att hålla er borta från den här jäveln. Han blir arg. Där du bara quick-jumpa lite för att undvika det mesta. Ja, så. Nu är han farlig. Det är fällen. Så bara hantera The Destroyer så kan Barra också göra en sån. Nej, jag tror jag kan göra en sån. Har du grejen från The Destroyer? Ja. Ja, jag visste, du fick ju den igår. Nice. Var det allt i så fall? Allt vi behövde göra av dem i alla fall. Ja, men vad fan. Tips, dra inte ner Flivens. Nej, det var inte meningen. Nej, jag vet inte om det var meningen, men... Jag såg honom inte ens där uppe. Så liksom... Det måste ha varit väldigt otur med spawn-timingen. Ja. Kan sälja lite fler hallowed bars också. Ska man sälja dem? Det kanske man... Jag behöver inga. Groten här som har liksom buggat. Jaha, vad står det på den? Det går inte att se.
Särskilt inte är någon som tagit bort texten från den. Ja, den ser jävligt skum ut också. Den är typ sne. Sne? Ja. Nej, ta en graveyard. Gravestone. Ta en gravestone. Kommer nog att lägga in pengarna vi får också? Nej. Ni är nästan uppe i 5 platt nu. Nej. Nej. Vi har ny pengar sist också, så du vet. Har vi? Jaha. Mm. Lite money. I didn't know that. Harpy banner. Mm. Phantom Phoenix kan droppa från Ogres. Den båge som kan droppa en båge och ett svärd, men inget av dem var särskilt bra. Nej. Så bäst vi kan göra det att vänta på. Jag ser inte golden. Jag ser inte money chest. Längst ner till höger. Står money på den. Ja, det står det. Det bara står saker. Ja, vi kan fortsätta med det där eventet efter att vi tagit golden. 5 platt. 5 plät, det är bra. Nu då? Ja, men nu. Skulle jag konstruera en sak? Ja. Av de 3 mekaniska delarna. Det är ju egentligen bara djungeln nu. Mechanical cart. Oh. Men vill vi gå in i djungeln just nu? Men jag är djungeln här! Ja visst, då går vi och farmar den. Fan, tänk om det hade funnits ett planteraklot här. Det var fan lite komiskt. Mer djungel. Djungel överallt. Nej, jag vill inte ha mer djungel här. Det kommer bli farligt då. Ja, men det skulle ta jag. Please no. Mer djungel. No. Ska vi gå ut i den egentliga djungeln och köra förresten. Det kommer inte vara så farligt. Lugnt. Vad tycker ni? Jo, visst. Ja, så jag ska typ ta upp och lägga mig ner. Ja, då går vi inte ut i djungeln. Jag skulle nästan behöva ett par bättre vingar skulle jag behöva. Vad har du för vingar? Leaf wings. Mm. Har jag också. Beetlehusk, vart får man det? Det droppar bra från golem. Turtle set. Ja, där har vi nästa rustning med att varma. Sköldpaddor som finns i djungeln. Även vi kommer behöva farma. Vi kommer behöva 3 av deras skal. Coolt. Yes. Du kommer behöva Shroomite. Som man får av att kombinera Chlorophyte tillsammans med svamparna under oss.
just svamparna under oss. Mm. Just det, skulle ha sådana. Men Anton, du kan inte gå och sova redan. Då börjar bli lite trött. Mm. Ja. Vi hörs. Jag sticker nu. Mm. Oj. Mm. Hejdå. Hör du också bli lite trött? Nej, jag visst. Ja. Men du, vad sa du? Teoretiskt sett skulle jag kunna hålla på till typ klockan 7. Mm. Okej. Okay. Det jag har är Royal Yell. Okej, du måste... Guarding Band of Regeneration. Det är en Warding Royal Yell. Stopp, jag vill inte höra mer, det var sorgligt. Spectre Boots, Guarding Obsidian Shield, Spiked Ranger Emblem och Leaf Wings. Okej, då ska vi fixa dig lite skit. Told, ja. Har du inget Destroyer Emblem? Destroyer? Har du någon form av emblem? Ja, Ranger Emblem. Har jag. Du kommer behöva Magic Quiver. Magic Quiver? Droppar av Skeleton Archers. Okej. Okay. Droppar finns i grottan. De har låg chans att droppa den. Den ökar arrow speed och damage med 10%. Mm. Ska vi gå och farma? Mm. Om inte du ska sova. Fan, sömn är för mesar. Jag gör inget imorgon. du verkar inte ha någonting för dig alls. Typ, det, förutom typ orkestern eller vad det var. Jag är en ganska skarp dödtid just nu. Vem är det? Vi har konserter och sånt i början av december och jobbet på rummet Alpin börjar inte förrän typ den 2 december eller då det är möte och utbildning för det. Mm. Så fram till dess har jag ingenting att göra för här har vi en skeleton marscher. Jag kör inte längre kariat. Han dog snabbt. Ja. Mm. Vi ska se lite mer specifikt vart de droppar. Underground och Cavern. Det är en del vi ska leta efter skelettgubbskyttar. Ta en stund. Vart har vi dem? I don't know. Jag vill leta lite, veta lite bättre hur man gjorde för att farma efter dem. Där har vi en. I see nothing over here. Loot. Och nu ser jag en. De verkar ju dyka upp titt som tätt. Helt enkelt. Jo. Om man rör sig omkring så. Like. FPS like. Spännande. Det var lite weird. Den där droppar inte vad du letar. Nej, jag vet. Jag vet. Kan man lika gärna skippa. What the fuck är det som händer? Calm down, computer. Har du din dator på att bli upphetsad? Jag vet inte, den hackar. Underligt. Här är halv och det är inte heller rätt. Vill du ha lite cobweb? Nej. Mm. Nej. Nej. Skelettnas. Skelettnas. Mm, någon gärna.
Ingenting. Nej, här kan, de har inte skithög drop rate. Men det är ett av de bättre items för en bågskytt. Det här är bra, det är corruption till höger, corruption till vänster. Så spännande va? Så blir det när man inte... Så blir det när man inte sätter världen i karantän. Ibland känns det som att torches minskar spawn rate. Känns lite så, men det finns ingen bevis för det. Nej, det gör ju inte det. Mm. Gud vad mysigt det här spelet blev när man fick ett autosvingvapen. Det är mörkt. Och en heart crystal. Oh. Behåll den. Ja, som fan. Vi har slarvat med exploration här. Oj. Det är bra att vi är här och fixar det nu. Nej, nu missar den egentligen. Det finns torchet här uppe och torchet där nere. Okej, då har jag ingen aning. Det var en mimic här, fast jag har redan vad jag behöver. Du, har du på dig worms då? Nej. Det är ett item jag skulle rekommendera här på expert mode. Mycket bättre än roll, ja. Kanske. Det är ju warding. Men det är väl bra. Plus 4 defense. Ja, de måste kunna överleva också. Warding Royal Gel. Ja. Inte lika bra som en... Vad nu? Det där som ett hette. Worm Scarf. Armor Polish. Okej. Okay. Det är sällsynt. Jag tror att Anton ut efter det. Ja, så. Hopp. Vad bra då. Nu blev det mörkt. Nu blev det mörkt som satan. Nu måste jag i hoden. Nej, han ramlade ner i elevatorn. Nej. Lämna han dig. Ja. Vänta. Här kommer vi kappa dem. Yes, tog honom i luften. Droppa något. Soul of Night. Ja, då är det inte så värt det. Nej. Fan, det fattas ju inte. Finns någon bättre kräver den här någonstans? Jag tror inte det. Inte här någonstans. That's with a problem. Hur menar du då bättre? Större, plattare. Jaha. Mysigare. Sånt kunde man ju önska. Mm. Jag gissar på att det enda som närmar sig en bra cavern har redan blivit övertaget av The Corruption. Det här är typ det bästa vi har. Om vi inte ska gå typ skitlångt bort, då kanske det finns något. En archer. Men du hade rätt i att du verkligen behövde bättre accessoarer. Ja, jag sa ju det. Wow! Nej, jag har också 20% chans att inte spendera ammo. Mm. Det är bra. Yeah. Titta någonting på flera minuter nu. Dina vingar är i alla fall top of the line på vad vi har. Fast du klagar ju på dina vingar. Jag vet, jag vill byta upp mig, men det finns inget att byta upp mig till. Nej. Vi har samma vingar också. Jag vet. Men vänta, hur... Eller det finns två skitsällsynta drops som är bättre än de här, men... Det orkar man inte farma. Och snö eller sandstorm för det. Till Skelett Hobo. Nope.
Hur många skeleton archers har du dödat? Typ 3, kanske. Mm. Jag hittade en liten paket under den här rundan. De är inte helt vanliga. Nej, inte super. Sen är det lite skönt att de kan dyka upp när i princip var som helst i alla fall. Här har vi en, men han flyr in i vattnet! Jag fick en Archer Banner, yeah! Ooh. Precis vad vi letar efter. Nej. Hur många teckningar får dina videor förresten? Här har jag tidigare fått typ 20 per video. Det är fan inte illa ändå. Det är inte skitmycket men... Nej! Jag får alltid minst 2, så det är bra. På mina videor. Det är väl typ Kork eller Jocke. Typ. De tittar inte ens. De bara gå in och likar, sen sticker de. Wow. Ja, här har vi ju problemet. Det är ju bara massa spiders som tar upp spawns. Vad är det för mördrunda? Jag kan fixa det. Jag borde kunna överleva. Grejen med spindlarna är att de är farliga även när man är engagerad. Ja, de är så gruvligt med skada. Får flera fina sving från Eternal Blade. Dåligt. Så. Här dåligt. Har vi någonting som han säljer? Men deras loot är sällsynt. Men de är inte vanliga. Jag bara förstår inte hur du hittar archers. Springer runt. Ja, jag gör det också. Det är lite som ett cirkel. Oh, ja visst, jag har inte potions som gör att det spanar fler fiender. Jo, battle potions. Kan man dra en sån kanske? Kan man ju göra. Jag vill fixa det. Nej, Anton har dem. Nej, det har aldrig varit. Men jag hittar dem. Lugnt i det här karitet. Så att de spawnar i underground och cavern. Mm. Jag har inte sett en enda i underground. Det är verkligen lite sällsynt det där. Vill du också ha en battle potion? Visst. Va? Ja.
Vad bra, nu fick jag... Nu är det en massa armored skeleton. Ja, nästa. Droppar armor polish. Och massa giant bat. Bra. Mm. Jag hittar hyfsat med gröna sklätt. Not me. Oh jävlar. Det är så svårt att hitta när man letar efter dem. Jag tar lite damage. Ja. Fan, du ser inte så skadad ut. Jag brinner. Hoppa i vattnet. Du har på oceans, va? Mm. En sån här. Den rosa här uppe till vänster. Okej. Okay. Du brukar spara en boss fight där. Här är två. Man, fuck. Vad fan då? Nej. Okej. Ett av de bästa vapnen i spelet är en båge som inte ens skapar från någon båg. Nej. Man craftade någon material på vägen till... Aj! Till någon båg. Jaså. Mm. Material? Ja, det finns ett fett event innan man slåss mot någon båg. Och fienden man slåss mot innan någon båg droppar items man kan crafta grejer. Det är där man får många av de bästa vapnen i spelet. Inte från själva bossen. Hmm. Jag fastnar. Det som sägs vara det bästa allround med det vapnet droppar från noll, inte från noll, utan från eventet. Ja men fuck! Shit, in. Vad händer? Ja, jag vet inte, jag är bara dålig på Terraria. Bra att pröva. Mm. Man måste bli Terraria pro. Oh, jag ser en. I vattnet. Kul. Jag vill bara ta sig igenom vattnet. Where did you go? There you are. Här under var det skitmånga, hela tre. What? Tre? Mm. Om jag bara väntar en stund brukar det säkert skitmånga. Okay.
Eller reforgeat en båge någonting. Lite. Man testar. Vad är det för modifiers? Deadly. Det är ganska nice. Det är någon det är som med, tar vad alla... Vad? Vad heter bågen du har? Shadowblade? Ja. Hur mycket skada är det? 72. Se om det finns något. Efterstift kan vi få tag på. Halsfram. Nästa som är bättre för dig. Jag får ju efterplantera. Stormbogen har ju bra damage. Nej, 65 får den har ju flertalet pilar. Ja, jag vet. Det är mycket damage. Men den är inte så effektiv i grottor. Nej, den är inte det. Mm. Jag kan inte få dem att spana i underground. Nej. Jag kan inte se hype på banan där, nej. Men sluta hoppa ner i Hellenatorn. Mm. Med reversed controls också. Det kan man. Skulle lika gärna kunna stå i en Hellenatorn och vänta på att sluta ner i den. Även om det är så effektivt. Jag tar den så att jag springer. Massa blåskelett, men det verkar inte vilja dyka upp några gröna. Nej, de vill inte. Fler blå. Alla. Ännu en blå. En röd blå. Och så bats. Känns fan, jag har blått här. Jag ser två stycken. Spännande. Nej, gå inte iväg. Flyr de? Ja, nej. Farliga jävlar.
Ja. Här är de. Men. Jag dödar nu. Här är en till. Vad hette det vi skulle få? Magic Quiver. Ja. Fick inte den då? Nej. Och hur stor drop känns var det? 1,5. Det är lumet, det är inte bad. Ah! Okej. Hoho! Okej, nej. Nej, tack. Jag vill inte vara i Halo. Mm. Trifold map. Nej, bra. Bra, då dodgea i vattnet. Mm. Regnar nu. Mm. Kan vi få lite feta grejer då? Kan vi. Mm. Vadå? Froststjärnor från Isgolems. Ja, så. Nej, vänta, de var inte bra, glömmer jag så. Ja, jag går ner igen. Ja, men. Yeah.
1,25%. Åh, jävlar ja. Mm. Väldigt nåliga siffror bland det här spelet. Bones McGee. Han är försäljare då, va? Ja. Han gillar inte maneter. Jag är inte att dodgea i vatten. Mm. Nej, i vatten. Du! Har du 7 guld på dig? Jag hade nyss. Okej. Okay. Men jag la ifrån mig det. Okej. Okay. Ta upp det för natt, så. Nej, jag kan säkert hitta en gradient senare. Vadå då? Vad vill du göra? Jag håller på att utöka min egen lilla samling bara. Men det kan bli rätt för mig. Nu har jag en litet armor på en annan server. Wow, 36 silver. Mm, ska vi vänta med det. Jag kör. Jag så att jag redan har den ändå. Satan bara det skräck. Spelbow! Nästan som man bara skulle vilja gräva ut en fet jävla arena för dem att spana på. Ja, typ. Nu börjar jag med det. Mimmi. Aha. Om du... Ja, där är den ja. Kombinera den där och ett banner regeneration så får du ett item som ökar din HP-ren igen lite och gör att du... kan använda dina health potions oftare. Okej. Det låter ju. Känner man att man dör lite hårt, tycker jag är en bra idé att ha. Oh, nice. Ja, det är skönt. Aha, fuck. Jag tyckte nästan att du sa, då kan man dö lite effektivare.
Ja, det är. Vi har Banner Regeneration uppe i basen. Jag har den equippad. Nej. Bör inte oroa dig. Vad är det exakt du gör? Jag har upp en liten arena. Genom att typ göra... Vadå? Göra rader att springa på. Utöka antalet plattformar den kan spana på. Som en bra idé då. Ow, ow. Ow, ow. Tror jag går upp igen här nu. Innan jag dör. De är lite facklor nere. Hejsk. Jag har mer än 100. Nice. Okej. Okay. Ska jag reforge här också? Tygrann, hur dyrt är det? 22 gold. Det var ganska dyrt. Ja, man var lite försiktig på sen. Men det finns någon stat du verkligen vill ha så. Äh, nej. Någonting bättre än hasty. Vad gör hasty? Movement speed. 3%. Hur mycket? 3%. Okej, okay. Ja, då finns det ju bättre alternativ. Defense eller damage skulle kunna vara en bra idé för dig. Tänker det också. Du fixar på crit. Jag tänker det också. Mm. Reforge. Lucky. Okej. Det är ganska bra. Ja, kanske. Ska jag pröva igen eller ska jag bara säga, ja det får du göra. Behåll Lucky just nu. Eller om du vill, om det är något du verkligen vill ha kan du ju sagt, vilket det är istället. Jag ska inte kritisera folks pengaspenderande just nu. Armored. Det är inte så. Vad sa du? Armored är inte så häftigt. Nej. Jag vet inte exakt vad man kan få här. Jag kommer inte ihåg. Var det här inne? Någon lämnar dörren nästan. Men nog jag. Spiked. Är det bra? 2% damage. Närmar sig. Ja, det är inte det. Ja. Ja, ta väl Lucky då. Duga.
kan inte spendera hur mycket pengar som helst. Som en viss annan person gör. Mm. Sen har jag gjort mitt bästa för att föra mig ihop de pengarna igen också. Oh. Mm.